Hello, ajo igen. Alltså, far. Det är massan, Sofia, att börja tänka. Varför kapar man liv en bukomodasen? Ja, jag bara tänka den igår, vilket den har jag sett sen. Och det, alltså, mitt liv. Mitt liv är mina dags. Alltså, han var det sant. Alltså, alla som har handikapp alla som har handikapp har problem. Nej, fattig. Alla som har handikapp kan inte göra som normala kan. Utan åka som körkort. Skaffa vad man vill, familj, alltså, åka utomlands, alldeles fin mat. Och sen, skaffa många kompisar, gå på krog och allting. Så. Och jag gör samma sak, minst. Nästan samma sak hela tiden, bara kortare bit och längre. Bara denna område, typ. Linde. Ja, bara den där området. Alltså, mitt liv är mina dagar. Det är mina dagar. Alltså, jag gillar. Jag skrev på Facebook så här. Vänta lite. Ändå jag träffar mig åka till dem med bil, många rådtripp. Sen hästar och rida, mitt jobb, sen med min familj och min plastmammas sida. Och hundarna och katterna, mest hundarna. Och något annat mer. Och det är enda jag lever för. Men jag bara blir trött på livet ändå, men jag kämpar på. För sen kunde jag så mycket tankar nu och ångest nu. Vad kan man göra när jag försöker brunna så blir det ihop. Kanske blir det vaken idag. Idag är det 2017, 10, 24. Alltså, livet är helt knas. Vill jag också göra, men alltså jag lyssnar alltid på teppomusik. Förut, när jag mått sid, så jag lyssnar alltid sån musik. Nej, det är sån, vänta. Ja, innan. Vad sa hon namn till? Jag fick jäkla knäva upp mig, jag kände så. Jag undrar vad jag skulle göra här. Vad ge bra tips om man ska må bättre. Alltså jag vill inte leva längre. Har sagt till alla. Alltså varje gång har jag bra med läkare. Så har jag aldrig sagt, varför skapar man liv en doktorsmodas? Alltså ingen läkare svarar mig. Vill inte. Så här. Alltså,
till den här låten. Den här låten. Sakra Mari, vid dig fri, Mari Kasa, 1994-2009. Det säger jag mycket för. Sen har du någon bit. Han kan visa. Jag tror han. Finns i mitt inre. Jag tror att denna. Ja, just. Jag tror att denna. Skapar man liv, ändå ska man ta sig på. Han sa såhär, nej jag vill inte. Jag har inget sug. Men jag kan kämpa på ett och tre. Fan. Det är ju jobbigt. Så livet sviger mycket. Alltså, jag börjar läsa någon forskning om det. Alltså, om livet. Alltså, mycket svek och mycket sårbar. Alltså, mer sårbar och svek i livet. Du, 70% och sen 10%. Ja, 70%. Otur och allt. 70, 80, 90, 100. Så 30%. Så var glucklig. Ja, ha bra. Ja. Så jag till det lite mer. Och jag såg någon gång. Någon forskning. Varför skapar man liv? Det är helt... Det är fucking menlös. Varför skapar man liv? Sen... Alltså... Ingen vet om man ska få kanske eller något eller... Eller dag i fad eller sånt. Jag fattar...
Att jag nu när trött. Jag fick ångest för en timme sen. Jag får mer ångest. Jag brydde ihop. Men alltså, när jag blundar, för nu, det är så mycket ångest, men jag hade inte på en tid. Men när jag blundar, så får jag ångest. Jag är trött, men jag ligger i sängen eller något. Nej, det går inte. Jag kan säga att blir det vagen att sova. Vi får höra nästa video. Han kan säga någon dag att det är någon. Han kan säga tröjer länge. Så vi får höra. Hero. Rip, Mr. D. Hero.